med Barbro. Han är en korsning Rottweiler Amstaff, så han är superfarlig. Och jag har haft honom i 8-9 år. Han har fortfarande inte ätit upp mig, men det kommer han göra. Men nu har vi ett problem här, va. Barbro är alltså en hane. Han är inte kastrerad än. Och han vill ha Beataskata, som är en amerikansk wolfdog skäverkorsning. Och då tänkte jag så här, vi ska byta! Ja! Och då provar vi. Barbro, vill du ha pengar? Ja, nej. Vill Barbro ha en mobiltelefon? Nej. Vill Barbro ha plånboken? Nej, det blir lite jobbigt här. Vill Barbro ha husets plånbok? Nej. Vi provar med godis. Vill Barbro ha en korv? Ja, det vill han. Det funkar. Gud vad bra. Nu kan du sluta och vilja ha Beata, va? Nej. Nu visar vi det käraste jag har. Min bil. Du får bilen om du släpper Beata. Det funkar ju inte. Ja. Det fungerar ju inte att byta. Men jag då? Hur länge ska man hålla på när jag försöker? 1, 2, 3, 4, 5, 6 gånger man räknar med. Hur länge ska man hålla på och byta? Och han vill ju inte byta. Ah.